Ja, precis. Tack för att du fick komma hit och prata lite grann. Jag tänkte så här, det här är ju en jätteviktig fråga och jättespännande fråga. Jag tyckte det var jätteintressant att lyssna på dig, Kalle. Jag suger åt mig egentligen det mesta av det här. Mycket handlar också om att jobba med utbudet, men det handlar också om hur vi ska kommunicera ut det här till er unga, att vi ska nå ut med det. Jag heter då Torun och jobbar på marknadsavdelningen på Skellefteå kommun. Jag jobbar specifikt med campus varumärke, men också självklart med platsen Skellefteå. Det hänger ju liksom ihop när vi pratar om kompetensförsörjningen. Väldigt tydligt. Ida Lind är ju den som är strategiskt ansvarig för campus Skellefteås utveckling. Anders Norberg jobbar med högre utbildning och forskning här i Skellefteå. De båda två är i Tyskland idag, så att jag tänker att jag för lite grann deras talan också. Jag tycker att någonstans vi ska bli 90 000, säger vi. Då är kompetensförsörjningen oerhört viktig. Vi ska växa, näringslivet ska växa, vi ska utvecklas och vi ska bli lite smartare tillsammans. Och det här är, samarbete är ju oerhört viktigt. Jag roade mig lite grann med att titta då på, nu tar jag med mig analysen som Kalle också kom, att ställa frågor. Dialogen är ju oerhört viktig. Men jag roade mig lite grann med att titta på snöflingorna födda 98 till 2010. Den här generationen som aldrig har levt utan internet. Jag kan ju själv egentligen minnas att leva utan internet, hur det skulle vara längre. Det kanske handlar mer om min ålder. Jag kanske får börja glömma saker och ting. Men internet hjälper mig varje dag och det utmanar mig. Och det ger mig så många chanser. Och jag tänkte här, för den här generationen så är ju det här självklarheter. Och jag tänker också den här unika snöflingan som fått lära sig från barnsben att den är just unik. Den förtjänar en väldigt unik behandling. Den är faktiskt entreprenöriell. Den känner sig inte tillhör kanske något specifikt utan vill leva livet fullt ut på ett sätt som gör att vi måste ju jobba också på hur vi ska bemöta det här. Och om man nu ska blicka ännu längre fram så har vi alferna. Och det skrämmer mig ju faktiskt lite grann. Där pratar vi om att de gärna liksom bor hemma till som är nästan 30 år gamla. De flyttar med och vill bo i stadsmiljö. Men då tänker jag så här, här kommer det livslånga lärandet nå liksom lite nya dimensioner här. Vi måste liksom ut med näringslivet under tiden. Vi måste kanske både kontinuerligt utbilda oss och jobba samtidigt om vi ska få ihop det här pusslet, tänker jag. Och campus då, det är ett nav för innovationssamverkan. Och där har den här vikten, samverkan, tydlighet. Det har ju fattats politiska beslut att campus är viktigt. Man har tillsatt strategiska funktioner. Man har tillsatt en campusplan med inriktningsbeslut om hur vi ska jobba tillsammans. Och det känns oerhört viktigt att vi har kommit dit här. För just nu är ju snabbfotad, parlamentarisk och samverkande. Det är ju ledorden för att vi ska klara av det här, tänker jag. Och klara den här framtida kompetensförsörjningen då. Jag tänker också att vi har börjat bra på campus. Vi har jobbat länge. Men vi jobbar proaktivt. Man vågar, man är modig. Man sticker ut halsen och huvudet och allting. Bara för att få det att hända. Och näringslivet är med. Akademin är med. Samhället är med. Och det är oerhört viktigt. Då får vi det här. Vi satsar 30 miljoner på internationellt kompetenscenter. Forsknings- och kompetenscenter. Ett internationellt. Green Flight Academy, vem trodde det för 5 år sedan att vi skulle få det till Skellefteå? Certifiering i grönt elflyg, samarbete med Skellefteå Airport och kopplingen till elkrafttekniken, forskningen på campus. Mockup Studio, Motion Capture, Virtual Production Studio på campus Skellefteå. Närheten till spelbranschen. Och den här vetenskapsspelbranschen är ju oerhört viktig för en utveckling generellt. Den kopplas till väldigt många andra delar i näringslivet. Och Science Park, en innovativ accelerator mellan akademi, näringsliv och offentlighet, invigs nu nästa år på campus. Och det är Science City som går i bräschen för den. Så det ska bli jättespännande att se vad vi uppnår med det. T2 vill jag också nämna, det finns ju på campus. Och den kompetensutvecklingen kopplat till industri och teknik och tillverkning, den är ju också oerhört viktig. Den är verklighetsnära. Och är det någonting snöfling i Alfa behöver så är det verklighetsnära. Hands on. Man kommer in i liksom hetluften på en gång. Och vad jag sett av T2 så är de verkligen i framkant med sitt arbete. Och där har vi bara sett början, tänker jag.
L2 Business, ett samarbete mellan studenter, forskare och näringslivet. Det är också viktigt, tänker jag, för nästa generation att känna att du utbildar dig. Dina idéer och dina tankar tas till hand, tas till vara. Du kan driva din innovation, din idé och göra någonting mer affärsmässigt av den kanske. Få hjälp med det. Så du kan jobba, plugga samtidigt. Och även utveckla samhället och känna att du har en del i en utveckling. Exobar praktik vill ändå slå ett slag för också. Studenter i näringslivet. Som näringslivsvidgare, var inte rädd att ta hjälp av studenterna. Det finns massa härliga studenter här som har oerhört kunskaper. Och som du säger, det är tillsammans med våra unga som vi utvecklar näringslivet och vårt samhälle. Bjud in dem, bjud upp dem. Det kommer att gagna alla. Stipendier för att främja goda initiativ. Och där kommer Jörgen snart att prata lite mer om SAMMES. Vi har även lite andra typer av stipendier. Och det är samma sak där. Främja goda initiativ är viktigt för att skapa sammanhang. Det som vi kan se är att det finns ett ökat behov att studera på egna villkor. När man behöver det, när man vill det, under hela livets gång. Och det tänker jag också att där är fördelen med att ha ett campus som inte är knutet till ett universitet. Vi har möjlighet att samverka med flera universitet. Det är inte ett gyllene tillfälle. Vi ligger desto mellan Umeå och Luleå. Kan det bli bättre? Men Norrbotniabanan här också så har vi inte många minuter till ett oerhört utbud av kompetensutveckling. Och då tänker jag också att karriärväxten kommer att bli allt vanligare. Och sen vill man kanske bara plugga för sitt intresse och för sin egen personliga utveckling. För att det är attraktivt. Man vill göra någonting för sin egen skull. Och då krävs också ett varierat utbud av utbildningsformer, utbildningstyper. Vi pratar också om internationella chanser här. Vi måste också prata engelska. Och bara nu i veckan släppte vi 4 MOOC-kurser tillsammans med internationella universitet som man kan läsa via Campus Skellefteå med stöd av det. Du kan gå in på hemsidan på campusskellefteå.se. Där finns utbildningsutbudet, det är ganska stort. Nu har jag faktiskt lagt in en utbildningsmodul för att förenkla och visa på vad vi har. Och den hoppas vi bygga på kontinuerligt under framtiden här. Och med det också så vill jag bara nämna campus service. Det är ju väldigt viktigt. Både för de som bor kvar, som väljer att bo kvar. De som väljer att flytta ifrån. Men kanske plugga. Alltså man kan egentligen plugga hur man vill. Både distans. Vill du pendla, bo kvar här. Pendla. Plugga i närliggande orterna. Sök pendlingsbidrag. Bo kvar här. Satsa din tid här. Och ta vara liksom på de utmaningsmöjligheter som finns i närliggande områden. I regionen. De här innovationsmiljöerna och mötesarenorna är ju oerhört viktiga. Där möts vi, där utvecklar vi tillsammans. Där har vi dialogen som är oerhört viktig. Och känslan av sammanhang. Och där händer det saker. Nu har vi haft corona i en lång tid här. Vi har kanske inte mötts på samma sätt. Men jag tror också att vi alla känner ett behov. Att även om du kan sitta hemma och studera och läsa till det väldigt mycket. Så vill du utbyta erfarenhet och tankar med andra. Och det tänker jag att vi kommer dit här igen. Det hoppas jag verkligen. Sen har vi då bostadsgaranti för våra studenter. Vilket är ju kanske inte unikt som sådant. Men det är ganska unikt att vi alltid får grönt ljus. Man må klaga på sättet vi gjorde det i år. Från Skellefteås del. Men vi löste problematiken och vi har en plan för framtiden. Och det finns oerhört fina planer för campusområdet i stort. Så att jag ser verkligen fram emot en framtid där. En kontinuerlig dialog med våra unga, våra studenter och en vilja att förändra och förbättra är ju ledorden. Hur ska vi annars veta vad vi tycker och tänker? Och där tänker jag att jag sätter mig gärna med dig, Kalle, och diskuterar lite grann hur vi kanske kan få till stånd lite mer dialog på ett bättre sätt, för du kan det här bra. Så jag tänkte ta stöd i det. Så lite om det. Det händer mycket. Det händer på alla nivåer. Tog jag fram Albin nu. Ja. Så att egentligen vill jag väl säga egentligen avsluta med att med dialog, samverkan, med mod så tänker jag att vi kommer att nå jättelångt. Mindre prestige och mer mod. Det är dit jag inte vill komma. Tack jättemycket. Bra, tack så mycket Torun och det händer ju fantastiskt mycket på campus. Och många nya liksom, testmiljöer, labbmiljöer, utbildningar, nya utbildningsanordnare. Vad tycker du har varit den del som är roligast eller som du blir mest imponerad av?
Intresset för Skellefteå. Intresset att faktiskt att man hör av sig nu. Man vill vara med här. Man vill vara med när det händer. Nu samarbetar vi, men i Luleå universitet har funnits här i många, många år. Det är som grunden i det hela. Och Umeå finns också med. Nu har vi ingått ett nytt partnerskap. Mälardalens högskola, nära samarbete, Folkuniversitetet, internationella universitet. Alltså bara utbudet och möjligheterna tycker jag känns sjukt spännande. Och sen att man faktiskt har fattat de här besluten som gör det möjligt att växa på ett vettigt sätt. Och bli den här viktiga navet i Skellefteås utveckling på kompetensförsörjningen. Jag håller med. Det är ju jättehäftigt det intresse som Skellefteå just nu får. Har vi någon fråga från er som sitter här i publiken till Torun? Men då tycker jag vi tackar dig igen. Tusen tack. Och vi fick ju...